Vilket tal saknas? 40 000 står där, så det betyder vi har 4,25 multiplicerat med 10 000. Därför vi pratar om 40 500 då. Okej, men vi måste ha kommatecken mellan ental och andra decimaler. Så det måste vara, som fattas här, är det 4,25. Okej, till det här talet nu då. 6 miljoner, det betyder vi har 6 miljoner. 6 miljoner är ju 10 upphöjt till 6, är ju 1 miljon. Så det här måste vara 6. En kvarts miljon betyder att det är hälften av hälften. Det är ju 250 000. 250 000, det betyder vi har 100 000. Så den som fattas där måste vara 2,5. Och det är 4 multiplicerat med 5 upphöjt till 2 minus 10 upphöjt till någonting ska vara 0. Men vi måste räkna den här först. Så vi har 4 multiplicerat med 25. Det är ju 100. Så det måste vara 10 upphöjt till 2. Därför att 100 subtraherat med 100 är 0.